Nu följer ett program i en serie om våra unga svenska underhållare, det unga gardet. För att få delta i programmet krävs att huvudpersonen fyller i en blankett, först med sitt namn, Ted Arnbjörn Gärdestad, sin födelseort, Sollentuna, sitt födelsedatum, 18/2/56, nuvarande bostadsort, hemma i Sollentuna, Åkervägen 43A, yrke studerande. och till sist civilstånd. Ja, ogift. Ted Gärdestad samtalar ikväll med Bo Renberg. Varför sysslar Ted Gärdestad med musik? Ja, jag vet faktiskt inte varför jag började med musik, men så länge jag minns, så länge jag minns överhuvudtaget tillbaks i tiden så har jag alltid varit intresserad av musik. Och musik har alltid tilltalat mig så väldigt mycket. Jag började med att när jag var 6 år så började jag spela dragspel, va? Och sen när jag blev lite äldre, 10 år, så började jag spela gitarr. Och sen på senare tid så har jag börjat spela piano också. Men gitarren är huvudinstrumentet? Ja, gitarr och piano. Är det någon speciell person eller någon speciell händelse som har fått dig att liksom lira musik? Ja, det går inte att förneka att Beatles har varit en väldigt stor inverkan på min musikintresse överhuvudtaget. För 10 år sedan, hur gammal var du då? Ja, då var jag 7 år. Alltså jag är 17 nu. Du var alltså 7 år gammal när Beatles kom? Ja, det var jag. Och jag tände direkt på dem. Alltså. Sen dess har jag följt dem både i nöd och lust, och ur och skur, sus och dus. Det är ju ganska anmärkningsvärt liksom, att du var 7 år och talade knappast engelska, gick i första klass men tände på deras musiken då. Ja, och redan innan jag var 7 år så var jag intresserad av musik och lyssnade väldigt mycket på musik. Och Harry Belafonte kommer jag ihåg att lyssna väldigt mycket redan innan jag tände på Beatles. En oförskämd fråga nu. Vad finns det på någon av dina skivor för låt som du är lite missnöjd med? Ja, missnöjd. Det är ingen låt som man går in i studion med, eftersom jag skriver mina grejer själv. Så det är ingen låt som man går in i studion med som man är missnöjd med när man börjar spela in den. Men sen när man har spelat in en låt så kanske man kan bli mer eller mindre nöjd med en bit. Men det är ingen låt som jag är missnöjd med. Det är det absolut inte. Det är ingen som du tycker, den får vara med på skivan på nåder lite grann, utan det är grönt för alla. Ja, jag kan ju säga det att en bit som heter Jag vill ha en egen måne som jag spelade in för 1,5 år sedan eller något sånt, den var jag lite tveksam på. För att den var ju väldigt gammal då, för att jag hade gjort den när jag var 12 år tror jag, och jag var 15 när jag spelade in skivan. Så jag var lite tveksam där, men den kom ju med då på nåder. Och det gick ju bra sen till slut. Säg någon låt på dina skivor som du gillar bra, som du tycker är bland det bästa du har gjort. Ja, det är ju väldigt olika det där, men jag tror att en del bitar så känner man väldigt mycket för att just för det är så att för tillfället så kan man känna väldigt mycket för en bit. Och sen nästa dag så känner man väldigt mycket för en annan bit och så vidare. Det varierar från dag till dag, så jag har ingen speciell favoritbit, utan det varierar som sagt då. Om man skulle göra en artistkavalkad och varje artist fick välja ut en låt som den tyckte bäst om och du skulle vara med i programmet. Vilken låt skulle du ha med då som representerade dig? I dröm och fantasi. Vad finns det för låtar, vad finns det för typ av musik som du gillar men som du inte har spelat in på skiva än? Är det en speciell typ av låtar som du gillar att skriva men som inte har kommit med på skivorna? Det är ju väldigt mycket. Jag kan ju skriva allt möjligt musik. Ibland händer det att man skriver lite blues och lite jazz-influerat och soul och sådana prylar. De har inte kommit med än. Kan det komma sånt i framtiden från dig? Ja, det kan det absolut göra. Och klassiska prylar också som man sitter hemma och plinkar på. Vilken roll spelar Ted Gärdestad vid en skivinspelning? Förutom att du har då skrivit låtarna och förutom att du sjunger dem. Ja, vi börjar så här. Först så gör jag mina bitar då. Och sen spelar jag upp dem för min bror Kenneth som står för texterna sen. Och vi antingen godkänner han melodin eller så godkänner han den inte. Och sen om man godkänner biten så kommer vi överens om att vi ska skriva en text i biten. Och då brukar jag tala om för honom vad jag vill att den ska handla om och så vidare. Och så kan det finnas till exempel vissa takter i själva låten som jag vill att det ska vara vissa ord till och en viss stämningssak i liksom. Och sen skriver han den texten och sen får han liksom skriva den som han själv tycker och som han själv tänker och så vidare.
Och sen är biten klar då, melodi och text. Och sen kommer vi till studion med biten, om vi ska spela in den. Och jag bestämmer i samråd med mina producenter då, som är Björn Ulvaeus och Benny Andersson, vad det ska vara för instrument. Och sen kommer vi till studion och där utformas låten, kan man säga, i studion. Va? Vi vet inte hur den ska låta innan vi kommer till studion. Va? Utan den utformas i studion alltså. Janne Schaffer har varit en väldigt god hjälp när vi har varit i studion, utav de bitarna vi har gjort hittills. Hur mycket bestämmer Benny och Björn då av utformningen? Har de sin speciella tankegång? Vi gör så här med den, vi låter den få den klangen, den tonen. Jag kan säga så här att jag mer eller mindre bestämmer helt själv hur mina bitar ska låta. Det kan jag säga. Janne Schaffer kan komma med vissa förslag, va? Ibland. Och tycker jag att det var bra så. Men huvuddelen av utformningen av låten sen i studion, det står du för? Absolut. Och jag är ju väldigt påverkbar, va? Det är man ju, så att även om man gör en låt hemma, va, som man tycker är, oj vad bra den här var, tycker man. Så spelar jag upp den för min brorsa till exempel, och han tycker, nej det var inte så bra, tycker de. Så spelar man den för andra personer, nej det var inte så bra, säger de. Ger du det då? Ja, det måste man ju göra eftersom man kan ju inte lita helt på sig själv, om man liksom, man är så väldigt påverkbar, va, så att till slut så tänker man här, det var ju inget bra det här. Har det aldrig hänt att du säger, fan Kenneth, det här ska vara text på den här, för den här Jo, det har hänt massvis. Det har väl hänt flertal gånger. Och du har övertygat honom att okej, så här. Ja, det har jag gjort. Det har hänt också. Skulle du, Ted Gärdestad, kunna tänka dig att jobba på ett skivbolag som du äger en del av själv och där du är medbestämmande själv alltså? Ja, absolut. Det skulle jag kunna tänka mig. I framtiden någon gång, eller? Ja, visst. Vad skulle du tycka om att ha huvudansvaret för dina skivor? Att själv stå som producent för dem. Men förstås ha hjälp av alla möjliga. Men själv skriva låtarna och själv sjunga och själv ansvara för produkten. Helt och hållet själv. Och det har jag ju tänkt på i och för sig. Va? Men eftersom jag är ju inte så gammal än och jag har inte så stora erfarenheter om saker och ting. Så att jag överlämnar det åt de som kan det bättre. Tror du att du i framtiden helst skulle vilja ansvara helt och hållet själv för produkten? Ja, det kan nog tänkas. Typ Stevie Wonder och många andra som liksom har tagit över och... Ja, det kan tänkas. Känns det aldrig underligt det här att andra liksom ska stå som producenter när det ändå är Ted det handlar om hela tiden? Teds låtar, Teds röst, hans ansikte, hela hans person och framtoning liksom mot publiken. Men jag tror att det som jag har gjort hittills, det är väldigt mycket Ted Gärdestad, om man säger så. Men medan Björn Ulvaeus och Benny Andersson och Kenneth och även de musiker som är med och utformar liksom den saken man gör. Det är ju så att man kan inte bara bestämma själv, va? För att då får man ju väldigt enögd syn på saken. Vilken roll spelar skivbolagsägaren Stickan Andersson för dig? Ja, han ger mig väl goda råd om saker och ting. Du lyder dem? Om jag anser att det är goda råd så gör jag det. Hur ser ditt kontrakt med Polar ut? Ja, jag vet inte. Det är ett 3-årskontrakt tror jag. Jag har förbundit mig att spela in 22 eller 24 titlar på skivbolaget. Och vad har vi spelat in 22 redan? Så att kontraktet är uppfyllt, eller du? Ja, mer eller mindre. När ska det förnyas då? Det vet jag inte. När du är ute i sommar och reser i folkparkerna så ingår du, eller är huvudstjärnan i en show liksom. Vem bestämmer hur den showen ska se ut? Om vi ser förra sommarens show. Förra sommaren var det väl jag som tillsammans med, jag tror att det var Björn, jag tror att Stig Olin också var med och regisserade showen. Det var Lena och jag som åkte förra året. Det var inte så mycket regi i och för sig, utan jag stod väl bara mer eller mindre upp och sjöng mina låtar och agerade lite spontant så här. Är det viktigt det där med regi och att de liksom fixar smarta kläder och lite utgångslåtar och ingångslåtar? Jag menar, alla låtar, turordningen av låtarna på ett sånt här framtid. Ja, jag tror det, eftersom de har en så stor erfarenhet av vad som har gått hem och så vidare förut i parkerna, så tror jag att det har rätt stor betydelse. Är det kul att uppträda? Ibland är det så att när
när man står och just ska in så är man väldigt nervös här och sen tänker man nu vill jag inte gå in, men sen när man har väl kommit in och står där och sjunger så tycker man att det här är jättekul. Finns det redan såna här Ted Gärdestads standards som du är tvungen att sjunga, som publiken ber om? Ja, det händer väl. Det är olika var man kommer någonstans. Jag tror att eftersom jag har slagit igenom mest med min LP-skiva så är det är ju väldigt många bitar på en sån. Så att jag tror att det är väldigt olika. Men det är klart att jag vill ha ingen månad har hänt att hon säger att hon vill höra. Kan du säga en bra text, Ted, som du har sjungit in? Text du är riktigt nöjd med som Kenneth har gjort? Sommarlängtan. Vad är det i Sommarlängtan du gillar? Ja, det är feelingen. Det är en feeling man får bara. Som är orden som är väldigt fina. Stämningen. Är det någonting i den texten som är väldigt lätt för dig, eller som gör det lätt för dig att krypa in i den rollen du spelade? Ja, det är det är inte ens en roll kanske? Kenneth och jag är väldigt lika. Va? Vi tänker och handlar ungefär på samma sätt då. Så att den texterna Kenneth skriver, det är, kan man säga, det är jag på sätt och vis. Så Kenneth skriver texter som ska fungera för Ted som du är. Ja. Han skriver inte texter som handlar om en kille som är väldigt lik dig, en roll som du väldigt enkelt kan hoppa in i. Ja, jag skulle kunna säga att det är ungefär båda delarna kan man säga. Vissa texter är raka för dig. Ja. Här går direkt. Och andra har du väldigt enkelt att... Ja, precis, ja. Det stämmer faktiskt. Så det är klart att Kenneth färgar ju texten också. Han skriver ju på sitt sätt. Han har ju sagt till mig att han kan ju inte skriva en text till mig som handlar om mig om man inte själv har upplevt samma sak när han till exempel var i min ålder eller den åldern han befinner sig i nu. Han kan inte skriva någonting som han inte själv har upplevt. Kan du säga någon text du har sjungit in som inte funkade så bra? Eller som du inte tycker i efterhand funkade så där speciellt bra? Ja, det kan man jag kan ju säga så här att ja, de stämmer överens men kanske inte just tillfället till exempel som Jag vill ha en egen måne det handlar ju om olycklig kärlek Det var ju mer Kenneths olyckliga kärlek just då men det är klart att jag har ju också befunnit mig i den situationen men just då när jag sjöng in biten så kanske man inte kände så. Eller en annan låt som Helena till exempel. Det var ju en sak som jag hade upplevt för ett år före jag spelade in biten och när man spelade in själva grejen då tänkte man inte just på den händelsen utan det var det mera allmänt Det har hänt massvis med gånger att man har kommit in i studion och haft allting klart för sig. Precis hur det ska låta. Så kommer man in i studion och så ska man ha fram det där ljublet Så visar det sig att det där ljublet finns inte som man har tänkt sig. Det finns inte bara. Det går inte att få fram på något. Det är tekniskt omöjligt alltså. Vad händer då? Snear du totalt? Nej, det är att man blir lite ledsen sådär men det är bara att komma igen. Försöka få fram det ljudet som låter närmast. Ja just det, du kämpar vidare, du ger inte upp alltså. Nej, det gör jag inte. Det har ju hänt till och med att det har ju hänt flera gånger att jag har stått i studion och sjungit en text som Kenneth har skrivit. Och jag sjunger och det blir inte bra Så sen efter en stund så har jag sagt att jag kan inte sjunga den här texten, den passar inte på mig alltså. Jag känner mig löjlig när jag står och sjunger den här texten. Skriv om den här texten, Kenneth. Skriver han om den helt eller bitvis? Så mycket som behövs för att jag ska känna för texten. Du kan väl samma peka på vad det är vajsing någonstans i det? Ja, det kan jag göra. Det har hänt massvis, eller inte massvis men flertal gånger alltså. Kan du ge något exempel på någon låt och sen säga vad det ändrades? Minns du det? Någon av dina låtar? Ja, jag kommer ihåg, jag ser Kaliforniens guld, en låt på min sista LP här. Den från början så var den jag tyckte att den var lite sentimentalaste laget Jag tänkte det är så sentimentalt där så det går inte in alltså, på mig. Så att han fick ändra på det alltså. Är du beredd att framföra eller sjunga en politisk text, en rent politisk text? Det beror på vad du menar med politisk text, om du menar en partipolitisk text eller? En allmän politisk text. Ja, jag kan säga att de texterna jag sjunger, det beror på hur man uppfattar det, men det kan ju innehålla, eller kan man säga, politiska budskap. Även de låtar jag sjunger med de texterna. Det beror på hur man ser politik. Politik kan ju precis vara allting. Alltså. Det är Stickan Andersson och hans Polarfirma som är ditt matchningsbolag. Han är din manager. Vad gör de för dig? Stickan Andersson är min manager och
han sköter PR-prylar och sånt. Gör han det bra? Jag tycker att han sköter det alldeles utmärkt. Vad kostar det dig, det han sköter? Han har, vad är det, 15% på i folkparkerna. 15% på det jag känner. Hur mycket gör du en vardagskväll i folkparkerna? Vardagskväll gör jag 3000 kronor och då ska jag alltså ha pengar själv och så ska mina musiker ha pengar och sen ska resorna betalas och sen ska hotellet betalas och sen ska stickan ha 15% och sen blir det lite pengar över. Är du värd de här pengarna, tycker du? Nej, jag vet inte, det beror på. Jag vet inte. Det är om man drar folk, låt säga att man drar folk som, och Farken tjänar en viss summa pengar på att jag kommer dit, så tycker jag väl att mer eller mindre att jag är värd det. Sen om jag är värd det ur konstnärlig synpunkt, det är en helt annan fråga. Går det överhuvudtaget att bedöma egentligen vad du är värd konstnärlig? Nej, det gör jag inte. Det är helt och hållet efterfrågan alltså, som bestämmer det. Känner du dig som en produkt ibland när de håller på och gör affischer och saker och lägger upp det hela? Det blir produkten Ted Gärdestad som ska säljas här. Ibland kan man ju känna sig så, men jag känner ju så mycket för de sakerna jag gör, va? Så att jag står ju för allt jag gör, va? Det finns inte en enda sak som jag har gjort som inte jag kan stå för. Vad är nästa steg i Ted Gärdestads karriär? Vad är nästa pinne på karriärstegen, så att säga? Just nu har jag gjort 2 skivor, va? Och jag vet inte vad jag ska göra sen. Jag vet inte vad jag ska göra för... Jag skriver ju den musiken jag känner för, okej, va? Men jag är ju väldigt intresserad av musik och film. Jag är väldigt intresserad av film. Väldigt intresserad av film, och jag har hållit på och filmat med kompisar här i skolan, och jag har funderat på att pröva på det, va? Jobba med film bakom kameran? Ja, framför kameran. Framför kameran. Och även bakom kameran. Både bakom och framför. Ungefär som i musiken. Jag gör både musiken på skiva och bakom. Kunna kombinera filmen och musiken? Ja, hemskt gärna. Hur tror du det skulle vara om Ted och Kenneth, alltså musik och text och det ni gör och din sång, skulle stå helt fritt från matchningsbolaget Polar, från musikförlaget Polar, från grammofonbolaget Polar? Ni liksom skötte era produkter och sen erbjöd de som ville ha det. Ja, det skulle ju betyda då att vi i princip då skulle starta ett eget bolag då. Med först då hyra en studio och sen pressa skivorna själv. Och det måste man ju anställa folk till då. Och sen eller omslagen och sånt. Det skulle man ju få anställa folk till att göra. Pressa fram och så vidare. Och det skulle man ju förlora då ekonomiskt på då. Så det är en vinst detta att vara knuten till ett bolag? Att slippa handha alla affärerna? Ja, just nu ser du ju det. Om du fick uppträda på en scen eller på skiva, i fantasin eller i verkligheten, med en svensk artist, vem skulle det vara då? Ja, jag skulle väldigt gärna vilja stå på samma scen som Hasse Alfredson och Tage Danielsson, som jag beundrar väldigt mycket. Jobba ihop med dem? Ja, det vore dödskul.